gång så läser Komse förbi. Ja. Men Sigbjørn Østbø, han hänger på här uppe i sista sving. Målflagget är kommit ut och det börjar så vejbes med. Och då var det kanske riktigt att ta den spåren och Rune gjorde det. Gratulerar med 10 poäng till Rune Vågsøl. Andra plats Sigbjørn Østbø. Tredje plats Christer Bratli. Sista rätt hit blev Silje Pedersen.